Hej. Jag söker jobbet här. Ja, du har ingen egen stol så du får ta pallen som står där borta. Ja, det är jobbet som postkille då som vi söker. Ja, precis. Och du tror att du kan klara av det lika effektivt som oss andra? Ja, jo, det tror jag. Du kommer ju inte kunna få samma lön. Du förstår att du kommer få lägre lön än oss andra. Ja. Ja, men det... Ja, då så. Har vi fått in den här J3-blanketten än? Nej, det tror jag inte för nästa år. Det är typiskt när man jobbar på det här stället. Vi måste nog skaffa honom några hjälpmedel. Mm. Hej Lena. Hej. Ja, det där gick ju mycket bättre. Mm, tack.